Så länge så ska vi börja prata om någonting som faktiskt många människor lider av. Många fler än vad jag i alla fall trodde. 200 000 lider av så kallat tvångssyndrom. Och det kan vara att man känner att man ser en kniv och tror att man själv i tanken Känner man att jag kommer att använda den här kniven och skada någon? Jag är en pedofil, fast det är ingen som har avslöjat mig ännu. Eller jag vill slänga ut ett barn genom fönstret. och Sådana saker som är tankar som man knappt vågar berätta för någon om. Jag ska ta tre personer, kända personer som har pratat om de här syndromen. Och det är de här tre personerna, David Beckham och Leonardo DiCaprio har vi där, och så Eminem hiphopartisten som betyder väldigt mycket för dig, vad jag förstår, Magnus Kito och Ekelund som är hiphopare själv ja, ja. Det stämmer. och lider av det här att det fanns några som vågade gå ut och berätta. Ja, men Precis. Det var, jag, jag fick tvångssyndrom diagnosen när jag var 27 år gammal. Mm. Och Då liksom blev Eminem jätteviktig med sin låt The Monster. Mm. Men jag förstod vad den handlar om. Liksom. Mm. För Man känner sig väldigt ensam. Jag ska bara presentera också Christian Ruck som sitter bredvid. Ruck som är psykiater och har gjort en studie om det här. precis. Men vi börjar med dig, Kito. Alltså det här att gå omkring och ha sådana här tankar. För de som inte har det, kan du beskriva hur är det är? Ja, alltså det är som att ens hjärna hela tiden varnar för att det ska ske en katastrof eller att någonting fruktansvärt är på väg att hända. Och... Tvångstankar, det svenska ordet är dåligt, tycker jag för det låter som tankar som tvingar en att göra saker mm. och det är det man kanske tror själv men egentligen är det tankar som tvingas på en. Mm. Alltså att tvångstankar är rädslor som mm. man har. Vad var din rädsla? Vad till exempel kunde du tänka? Jag har haft tabutankar, så där är sånt som kanske... Som som för män är som mest stigmatiserat i Sverige, är väl typ att vara en våldsverkare. Mm. Så var jag rädd att så tänk om... Jag har tänk om-tankar. Mm. Tänk om jag spårar ur, tänk om ja, om... ja, tänk om jag är farlig. För då skulle det innebära att då är jag samhällets mest hatade i bottenskiktet och liksom att man är rädd för att... Det ska visa sig att man är en dålig person själv. Mm. Liksom. Du, jag vet att du har berättat för oss när vi var i kontakt med dig att du har en sambo eller flickvän mm. som du var rädd dina tankar var kring. Kunde du göra henne illa? Ja, men precis. Så att jag blev liksom avståndstagande mm. från henne och så fick jag till slut erkänna. Att så här, tänk, om jag, tänk om jag skulle skada dig? Mm. Men hon tyckte ju bara att det var fånigt för att hon vet jag främmande är. Alltså, det är inte likt mig. Att jag skulle liksom var det vara skönt sån... att höra att någon drog ut dig i verkligheten? Ja, det var jätteskönt. Ja. Alltså, det var inte avgörande. Mm. Jag tror att Det hade varit mycket svårare om jag inte hade haft en sån bra flickvän och en sån bra mamma och bra folk För runt hon mig. Hon vet vad det här handlar om. Precis. Hon har lider också av det. Ja, med katastroftankar, mm. men verkligen likt. Och även då min mormor som eh, som vi nämnde tidigare, det här med knivar. Hon var jätterädd för knivar. i köket. Att hon skulle skada någon. Precis. Men du, det går åt väldigt mycket energi ja. till att försöka hålla det här i styr, vad jag förstår. Ja, när det är obehandlat då tar det upp all energi. För att mm. Alla tankar som är automatiska går rakt in i de här skräckscenarierna. Mm. Och så står man där själv som någon slags grindvakt och försöker laborerat, kan det här stämma eller stämmer det inte? Så blir det liksom mental match. Och du är inte riktigt närvarande låter Har du tid att vara i verkligheten? Du är så upptagen av det här. Att, liksom. Precis, det är så det blir. Ja. och liksom Man lopar saker om och om igen och det är väldigt uttröttande. Mm. För det det gör är ju att det ger fruktansvärd ångest. Mm. Det är det som är så mm. jobbigt. Liksom. Du, vad fick du för hjälp? För till slut sökte du hjälp. Ja, ja, men det var ju på grund av att av att eh, min mamma och, och några kompisar, min flickvän kunde... Liksom, det låter som att du har tvångstankar. Mm. Var det, det låter... helt främmande för dig? så att du blev... Ja, jag, förstod, jag visste inte vad det var. Alltså, jag hade aldrig hört att och ändå det finns. Ändå hade både mamma liksom. och mormor såna. Ja, men precis. Och det, jag hade, det jag hade sett var väl mer så här... Ja, men OCD, det, det är någonting man liksom framställer i Hollywoodfilmer som någon, någon liksom roligt karaktärsdrag, att någon måste tvätta händerna ofta eller liksom vill ha allting i symmetri. och Att det bara är ja, men, något man kan liksom lättvindigt skratta bort. Mm. Eller sådär. Men du, det här är, det låter ju väldigt jobbigt. Det heter på medicinsk term OCD. Och det här är ju... Några av de tankar man har... Mormor hade med knivar. Du hade att du kanske var en våldsam person, fast du inte var det. och så vidare. Vad känner du igen, Christian, av det här? Ja, det här låter som väldigt typiskt mm. tvång. Det handlar som sagt ofta om saker som där man själv bär ansvar för att kanske skada någon eller ett misstag, köra på någon eller mm. glömma släcka lampan så hela huset Pedofilia, brinner ner. Pedofil, jag kanske egentligen är en pedofil. Kan Precis, ha en del. det är en av de mest skrämmande tankarna för många. Då. Mm. Och Dessutom kan man ju säga många av de här tankarna är ju svåra att helt bevisa. Det är svårt att ta bort risken att det skulle kunna vara någonting helt. Och Då kanske man inte vågar berätta om det heller. Ja, och dessutom när man väl har börjat tänka en del sådana här tankar och undrar varför tänker just jag sådana här tankar mm. så är det svårt kanske att hitta tillbaka till hur man tänkte innan mm. för man har svårt att bli helt säker. Helt innebär säkert. det, när man, börjar, när man låser in sig själv i det här på något sätt att man inte heller söker hjälp så tidigt som man kanske skulle göra? Nej, precis. Det finns många som, studier som visar att man söker hjälp långt efter symtomdebut. Man kan ju bli säga nu om jag söker hjälp. Ja, och kanske att man inte själv förstår att, det här är inte, att man börjar du, tänka att det är sant. Så att säga. För du, Kito, hade inte ens hört talas om att, att, vad det var för någonting så det var så främmande, vad jag förstår. Ja, men precis. Och jag menar, jag menar förstå tabut. Jag menar, till exempel, tänk om du är en nybliven mamma och så mm. liksom får, du, får du tvång om att... Menar, varför känns det skönt när jag ammar mitt barn? Alltså, man kan ju verkligen förstå så här, mm. att det här kan växa och bli mm. liksom katastrofalt. Mm. Liksom för att det är väl, som kvinna vill man väl inte vara en dålig mamma? Det är ett mm. jättetabu. Liksom. Eller, alltså man förstår ju... Eh, eller jag förstår varför man väntar. Liksom. Mm. Vad fick du för behandling när du sökte hjälp till slut? Jag, fick väldigt, jag hade sån tur. Jag fick bra behandling bara på en helt vanlig vårdcentral. Och vad är det för typ av KBT. behandling? KBT. Ja, exponeringsövningar. Mm. Kognitiv beteendeterapi, det vill säga man ska ändra tankemönstret. Ja men Precis, och så ska man kliva rakt in i skräcken. Vilket också. låter jätteläskigt. Ja, det är fruktansvärt till en, ja, början. till en början. Men målet är förhoppningsvis att man ska kunna vara i tanken... Alltså om jag har en tvångstanke om att... Om, tänk om jag tar självmord för att det är stigmatiserat mm. med självmord, till exempel. Mm. Tänk om jag vill det. Och så ska man gå in i den tanken jätteofta, då känns det som att den växer först. Mm. Men sen till slut klingar den av. Mm, måste... och målet är att det ska bli helt ointressant att tänka på det. Mm. Att säga, nu mm. går jag vidare liksom, och tänker på något annat. Och idag har du fått så mycket hjälp så att du mår bra. Ja, alltså det är klart, det går ju upp och ner. Mm. Och, eh, jag skulle inte beskriva det som någon superkraft eller något sånt, utan Jag tycker att det är ett problem, mm. men jag kan hantera det. Och jag tycker att alla som har liksom OCD ska söka hjälp, mm. för det kan bli mycket bättre. Ska vi titta på en lista så får du eh, visa också? D det här är ju den hjälp som... Eh, det är precis som du har gjort, Kitok. Du vågade prata med din flickvän och med din mamma, som ju ändå var viktigt, vad jag förstår. Ja, precis. Eh, och sen, eh, Christian, mm. vårdcentraler, där kan man också få hjälp? Ja, de flesta vårdcentraler har idag psykolog eller liknande knuten mm. till sig. Och I ditt fall fick du dessutom väldigt bra hjälp. Internetbaserad mm. inte alla... KBT finns det också som Precis. visar att det fungerar. Så internetbaserad KBT har visat sig i studier vara väldigt effektivt mm. för tvång och för de då som bor någonstans eller har svårt att få ja, träffa mm. en specialist som är bra på det här kan man söka i hela Sverige och få samma hjälp. Via internet. Men sen kan man mm. också naturligtvis få hjälp på en specialistmottagning. Är det samma typ av LKBT? Ja, egentligen är det samma typ av hjälp men utförd av lite mer specialiserad personal. Ibland mm. pratar man också om antidepressiva mm. mediciner för, för att så, få hjälp. Precis, så den typen av mediciner som ofta kallas SSRI då, de hjälper även vid tvångssyndrom. Fick du det? Ja, och det har jag... Precis, det har jag använt mm. några gånger. Liksom. Mm. Men nu gör du inte det? Nu gör jag det faktiskt. Jag har slutat ibland och så börjat igen. Mm. En del tycker att man är kreatör så vill man inte köpa sina toppar och dalar. Precis. Så. Nej, precis <laughs> ja. så. Men ibland är det nödvändigt. Ja, men verkligen. Mm. Alltså, precis som det är nödvändigt med Bricanyl för mig som har astma. Liksom. Ja. Ibland... Är det bara episoder då det är lite värre? och Då får jag liksom staga upp med mm. Mm. Och Det är nog du... inte alla som tycker att det tar topparna heller. Nej, det, okay, det är, det är bra att säga. många som inte märker av sånt. Nej, utan just... bara känner mm. att det blir bättre. helt ja, enkelt. och En del känner inte det heller, tyvärr. Okay. Mm. Mm. En del känner, inte, en del det känner inte det heller. Nej, man får mm. pröva sig fram. Ja. Men du, den här studien, som ju du vad jag förstår ingår i också. Eller? Mm. Ja. Berätta om den. Vad, vad är det ni studerar? Jo, så vi, vi vill ju förstå varför vissa människor får tvångssyndrom och andra inte får det. Mm. Eh, och Då kan man säga att man vet redan att det beror delvis på arv och delvis på miljöfaktorer. Men eh, vi vill ta reda på i högre detalj vad, vilka gener bidrar till risken, vilka andra faktorer bidrar till att vissa får oss i det. Och Om man tar reda på det i högre detalj hoppas vi att kanske kunna förstå sjukdomens bakgrund bättre och kunna göra bättre behandlingar i framtiden. Men du har ja. någonting där som... Man ska kolla generna, om man har en eller? Ja, precis. Så vi frågar människor som har tvångssyndrom och några liknande sjukdomar som samlar syndrom och eh, tics om att vara med i en studie där man då via det här salivprovet eh, spottar i det här röret. Eh, man, kan, man klickar igen när man har spottat en stund skruva bort det här och skruva på den här och skicka bara in det till oss. Mm. Och då anmäler man sig online först för att få det här och svara på lite frågor. Och idén är att samla in DNA och andra uppgifter från tusentals personer som har tvångssyndrom för att då bättre förstå liksom den genetiska arkitekturen till tvång. Mm. OCDgenetik.se. OCDgenetik.se, mm, Så kan man vara med mm. i den här studien. Ja. Och vad bidrar man till då? Vad är det ni hoppas kunna se? ja Vi hoppas ju, som, som vi pratade om här innan, så idag tar man eh, antidepressiva som SSRI-preparat som verkar på serotoninreceptorer. Och Egentligen är det så att man vet inte exakt att det är därför man får tvångssyndrom. Så om man förstår liksom den biologiska bakgrunden bättre så kanske vi kan ta fram helt nya behandlingar. Mm. Det är på lång sikt, förhoppningen. Nu är det intressant att både mormor, och mamma och så du. så att Det finns tydligen mm. en ärftlighet i det. Ja, men precis, det var, hon var 26, mamma var 27 och jag var 28. Typ. Ja. Så det liksom kommit... det är då –Och Innan dess fanns det ingenting? Eller? Nej, inte... inte... På den nivån att det var liksom sjukligt. Men vi är väl oroligt lagda människor. kanske ja. i grunden. Och, och Sen tänker jag också att eh, trots att du har levt såna, med din mamma och mormor så har du än, de har inte pratat om det, Nej, för inte att det alls. är så stigmatiserat. Eller? På mormors tid var det väl så att hon, hon liksom fick åka in på vårdcentralen och få insulin. Alltså, de visste väl inte alls vad de Nej. gjorde då. Nej. Det måste vara fruktansvärt att bära på det här. Att jag absolut. tänker de du har mött, att man det är, en, är så ensamma i det här innan man vågar berätta. Absolut. Särskilt de som har tabutankar mm. av, av det här slaget. som är skrivet här. Det kan bli superjobbigt och mm. farligt, tänker jag mig i meningen att en del, kanske utan att söka hjälp, eh, tar sitt liv. Mm. eller försöker. De står ta sitt inte liv ut. De tror kanske mm. att de är en fara. Ja. Mm. Men Man tror ju att man är motsatsen till vad man är. Ja. Alltså en våldsverkare går ju inte runt och oroar sig för att mm. man ska liksom göra någon illa. Då bryr man ju sig inte. Mm. Liksom, då är man ju en kall person. Men den logiken finns inte. Men, man, gör ju inte det. man nej. känner det ju någonstans. Alltså jag känner det ju intellektuellt, men känslomässigt säger det något helt mm. annat. Att nu är det på väg att hända något mm. dåligt. Liksom. Vad bra att du kom hit och berättade och bra att du berättade också att det finns hjälp att få. Ja, tack. Så har du turen och har turen att ha en bra flickvän. Ja, tack båda två för att ni kom. Lycka till med studien. Tack.